vackert agerat där från Sjösten. Får hon med sig bollen, tar sig in i straffområdet, tar spelaren in och spela. Och där är läget, och vilken... Fili. Och Rojas Flores med sig till vänster, släpper bollen till henne. Kan inspelet komma in? Rojas Flores tar ett skott. Emma Lööv med på det. Försöker utmana Paul Klint. Famili! Ja, tvingar Lööv till att sträcka ut sin avslut där också, men viktig fotvägar för Paul Klint. Lobanova. Oj! Emma Lööv får sträcka ut. Kämpar framåt. Sätter in den och sen fram här mot Sjösten. Ja, det är bra. Lindström försöker hugga framåt. Norlin. Ta sig in i straffområdet. Norlin lyfter in den där. Ja.
Bra! Sjödin kommer från den bör, ingen offside. Vad gör hon, skjuter? Och vilken räddning! Vilken räddning av Emma Lööv!